Ängeln vaknar till sist upp från sin avsvimning och blir alldeles förskräckt. Pegasus har blivit kidnappad. Ingen förklarar vad som har hänt och gråter stora krokodiltårar. Då kommer cirkusdirektören på en utomordentlig idé. Cirkusdirektören säger, men någon måste ju rädda Pegasus. Jag ska anordna en tävling för att utse vilken som är tillräckligt stark och modig för att kunna rädda honom. UV-styrelsen, vill ni bli en av grupperna av kandidater? Huvudstyrelsen vill jättegärna ställa upp. Det är mycket glada att kunna hjälpa till. Det är ju det de är till för. Cirkusdirektören säger, det får bli en tävling i gymkanan mellan er och vår starka Adolf med sina fyra partier. Det lag som är snabbast med mål vinner och blir den grupp som ska rädda Pegasus. Huvudstyrelsen blir nu väldigt nyfikna. Vem är starka Adolf? Thank you.
skakar på huvudet och är ledsen över att ingen kan hjälpa till. Hon har inte sett någon vit häst ringa. Hon ger dem däremot ett tips. Hon säger åt tjejerna att bege sig mot nästa häst, till eldmästaren. För det sägs att hon lägger märke till saker som ingen annan kan se. Ena sidan av barnet och skriva.
De frågar vad detta är för sorts tillställning och djurgrupperna förklarar att olika grupper av politiska har slagit vad om vem som är det djur som kan hoppa högt. Det ska vi nu avgöra genom hoppduell. Djurgrupperna frågar om huvudstyrelsen kanske kan hjälpa till. Det tackade jag och ligger jag till. Vi har ridskolekamelen Lola och Emma. Vi har färdighetsleparden Killa och Evelina. Vi har tävlingslejon Bianca och Camilla. Och sist en tävlingsledare Majsa och Elisabeth. Vi kommer att få se de fyra i farten tära om lilla platsen. Det kommer att hoppa en kombination mitt i ridhuset. Och det är ekipaget som klarar av att hoppa upp vinner. De hoppar en och en och vi får lättare att få hänga ordentligt nu så att de ska hoppa upp. Vi börjar på en höjd av 90 cm och höjer sedan 10 cm i taget tills vi har en vinnare. Då vill jag be det första ekipaget förbereda sig. Varsågod och rid. Thank you.
Men vad fantastiskt! Äntligen är Pegasus tillbaka! Urstyrelsen skyndar sig att ropa på ängeln. För det är då dags för att båda oss äntligen återförenas. Thank you.